Tjena, vän. Det är jag. Ja, vem är jag? Jo, sheriffen i Angered, Angered. Det är så här, mina vänner, att jag... Det har varit väldigt mycket. Både med video, telefon och... Ja. Fan, vet allt. Den senaste tiden, ja, så jag känner det att jag behöver ta en break faktiskt. Ifrån både vad det gäller YouTube, Facebook, vänner och bekanta, alla. Jag vill inte, vad heter det? Jag tänker inte svara på telefonsamtal, i alla fall på en vecka. Inga telefonsamtal, ingen sms eller någonting, för att jag känner det att jag behöver vila mig. Jag känner att det börjar bli för mycket. Och det är inte det att det är något fel, det är inte det jag menar. Jag har inte skyldet för någon, det är bara att jag känner så, att jag behöver komma ifrån lite grann. Det kanske har med våren att göra, jag vet inte. Sen finns det ju saker som poppar upp i mitt huvud. Och det är ju framförallt min uppväxt när jag var barn. Jag fick ju aldrig vara barn egentligen. Jag fick aldrig uppleva den känslan att vara barn. Men det är inte det som det handlar om här, va? Utan... Det är väl lite grann det som kommer ifatt mig på något sätt. Jag vet inte varför. Jag kan inte förklara det. Och jag har ingen anledning att förklara det heller. Jag vill bara tala om att jag kommer att göra en time-out ett tag nu. Ifrån allt och alla. Och det innebär inte att jag har att någon har gjort eller sagt någonting till mig som är dumt. Absolut inte. Utan man har ju faktiskt rätt att ta en time-out och avskärma sig och vara på sig själv. Och ta hand om sig själv. Och det tänker jag göra nu. En vecka till att börja med i alla fall. Så får vi se. Så att ni inte undrar, om ni nu skulle undra varför inte han hör av sig, Hasse och sheriffen hit och dit och bla bla bla. Så vet ni orsaken. För att jag känner att jag behöver det. Ja, det låter kanske lite knäppt, men det är så i alla fall. Och jag hoppas att ni respekterar det, att ni inte ringer eller skriver. Ni får gärna skriva på YouTube om ni vill. Jag kan gå in och kolla, men jag kommer inte att lägga upp några filmer efter det här, något specifikt så. Men jag kommer ju svara på kommentarer, självklart. Det gör jag. Men jag menar samtal, sms och så, jag undrar det faktiskt. Jag känner det att jag måste få vara själv, jag och min katt. Jag måste få ta hand om min katt och mig själv framförallt. Och jag har ju Freja och det är som det är. Alla behöver vi någon gång göra en paus, stanna upp och tänka efter vad fan håller vi på med eller vad håller jag på med. Samtidigt så blir jag väldigt, väldigt illa berörd av det som händer i Ukraina. Jag tänker på alla civila människor, inte militären. Jag tänker på alla civila människor. Barn, äldre, djur. Som de är så fantastiska att ta hand om sina djur. De lämnar inte dem utan de tar med sig dem. Det är beundransvärt tycker jag. Det är fantastiskt att få se det. Sen är det inte alla djur som får följa med det kan. Och det är beklagligt, det är tragiskt, det är fruktansvärt det. Och jag tror att det här med Ukraina, det berör mig på något sätt ändå. Det är ju inte något att jag har släktingar och så vidare, men det är ändå medmänniskor. Det behöver inte vara en bror, syster eller någonting, det är en medmänniska eller medmänniskor. Och det berör mig väldigt djupt faktiskt, det gör det. Jag tycker det är fruktansvärt det som händer. Så att både det och personligt, för mig själv,
så behöver jag ta en break, alltså det är bara så. Jag hoppas ni ursäktar mig och att jag får återkomma längre fram när jag känner för att jag tycker att det är okej. Och att inte ni dömer mig allt för hårt för detta, eller ja, om ni dömer mig överhuvudtaget, det är ju upp till er själva. Då får jag väl ta den domen i så fall då, men det är ju inte så att jag sitter här och ber att ni ska tycka synd om mig, för det är det inte. Det är inte synd om mig, ja det är bra. Ja det är väldigt bra. Men man kan ha det bra på olika sätt också. Man kan må bra, man kan ha det bra, men man har ett hem, man har en säng, man har mat, bla bla bla. Men själsligt så kanske man inte mår så jävla bra alltid. För att det ser så ut på ytan. Men det är ju en falsk chimär ibland. Och jag har väl kommit ibland, jag kommer in i så här depressioner ibland och känner att det är lite jobbigt och så vidare. Och varför det vet jag inte, jag kan inte svara på varför det, men jag tror att det är mycket att ha med min uppväxt att göra som barn, som jag aldrig fick uppleva. Jag fick aldrig uppleva våra barn. Men det är inte era problem, det är mina problem. Det är bara en förklaring som jag vill ge till alla. Men misströsta inte, jag kommer tillbaka med nya förenade krafter. Absolut. Ha en fin fortsatt söndag, alla. Tjingeling.